Bad food from the
uppfattning här är nog att Fredrik Lillen Olsson drar iväg lite i starten. Och Robban Moberg på bakgrunden och sen är det nog Hedda och Chris Lundsson som kommer att följa dem närmast. Och i slutändan tror jag det är Tony Hedda Svensson eller Chris Lund som drar det längsta strået. Chris Lund som hittills har haft ett ganska bra motorsport år. Han har också tre på Ryssävning och vunnit samtliga tre. Sen har han även börjat åka lite fram. Come on.
Malen.
sen är det ju Bennetsund som är efter. Och sen är det Syskonen Kesselberg och han har Josefin, men Josefin kör ju aldrig tredje hitet, så det kanske är något fel på hennes bil, så hon tyvärr inte kan ställa upp. Och sen är det ju Emma Larsson som heller. Hello.
drar iväg lite i starten. Och Robban Moberg på bakgrunden och sen är det nog Hedda och Chris Lundsson som kommer att följa dem närmast. Och i slutändan tror jag det är Tony Hedda Svensson eller Chris Lund som drar det längsta strået. Chris Lund som hittills har haft ett ganska bra motorsportår. Han har också tre på Ystävje och vunnit samtliga tre. Sen har han även varit åkt lite fram. Thank you.